Hejsan! Det är vi som håller ihop arbetet med stadens trend- och omvärldsanalys. Jag heter Lars och det här är min kollega Göran. Goddag. I år får vi inte bara en uppdaterad trend- och omvärldsanalys. En rad spännande andra inslag ingår i detta kunskapspaket. Så rätt så. Under året genomför vi ett antal lunchseminarier som lyfter fram angelägna forskningsfrågor. Vi genomför hel- och halvdagskonferenser som ger också ytterligare möjlighet till fördjupning, där bland annat The Future Conference är en sådan aktivitet. Helt rätt. Årets version är helt digital, vilket ger oss fantastiska möjligheter till att utveckla och fördjupa innehållet fortlöpande under verksamhetsåret. Ja, så gå in på Trend och omvärld 2014, en sajt i ständig förändring och utveckling från och med nu.